En perfekt fotrutin enligt person nummer ett är ett ångande fotbad med lite kamomillextrakt och mandelolja. Ooh, love is in the air. Du är nyfiken? Jag är nyfiken. Kandidat nummer två, här står det bara fotfil. Ja, men det är nice. Lite old school, lite old fashion sådär. Mm. Vilket nummer ska hon ta? Två. Två säger du. Men alltså, jag är hemma. Jag är hemma. Du är hemma. Hello, ja. Baby! Oh,